Allting kommer lösas och bli bättre igen. Om du har pengar i fickan eller ett S i din arm. Ja, ja. Av vad säger jag för tid? Allting kommer lösas och bli bättre igen. Om du har pengar i fickan eller ett S i din arm. Och vi tror vi strävar mot samma mål. Men när man tittar på det är det bara audio. Allting kommer lösas och bli bättre igen. Om du har pengar i fickan eller ett S i din arm. Och vi tror vi strävar mot samma mål. Men när man tittar på det är det bara audio. Många de låter strömmen föra dem fram. Av olika anledningar ligger vita på sommarna på det jobb. Och de flesta de gör vad de kan. Så nu går man ut gymnasiet och ekonomin den är lika med noll. Och så pluggar man vidare, inte för att man vill, bara för att det inte finns några jobb. Eller så jobbar man svartjapp mellan morgon och natt. Kanske till och med kvällade helger med massa tur kan man få sig en rast. Man ska väl inte klaga antaga, för vårt land är ju trygg. Aldrig krig, knappt någon svält, men fan inget anställningsskydd. Allting kommer lösa. Så vi bättre igen. Om du har pengar.